final. Det luktar lite bränt, jag vet inte. Oh my god! Och vinnaren av Mästarnas All-Star är... Varmt välkomna ska ni vara tillbaka till finalen av Mästarna All-Star. Programmet där vi tillsammans med Marabou korar YouTube Sveriges bästa chokladkreatör. I förra avsnittet hände det här. Det ni ska laga idag är en fin, trevlig liten milkshake. Alltså det är no mercy nu, Carl! Jag vet hur bra du är på att göra milkshake. Och vinnaren är... Carl! Ja! Yeah! Yes! Hur är det möjligt? Mitt namn är Alice Stenlöf och för att utse vinnare av den här finalen har jag hjälp av den fantastiske Filip Poo. Det viktigaste är att ha liksom en klar vision, du vet. Och sen också såklart ha lite, du vet, lite passion för det man gör, lite kärlek. Det är midsommar och det är final. Hur spännande? Nej, men alltså, det är så spännande. Jag älskar midsommar. Ja. Vad gäller att man tänker på när det är final? Det är ju att ha fokus. För detta är faktiskt sista gången de har chans att visa vad de går för. Ja, det är nu det gäller. Mm. Willy Wonka is back. Carl Deman här och jag kan min choklad. Alltså jag tycker ju om att köra fulspel, så det ska jag väl försöka få in. Jag vann Mästarnas första säsong. Jag är the OG. Midsommar för mig är gröna, grönskande skogar och framförallt en riktigt, riktigt god jordgubbstårta. Varmt välkomna ska ni vara till finalen och midsommarafton. Vad fina ni är. Tack så jättemycket. Tack. Final. Hur taggade är ni? Till 100. 100%. Ja, så den chans får man bara en gång i livet. Äntligen final. Ja, jag känner mig riktigt redo. Ni har varit superduktiga och vunnit varsin tävling. Jennifer, du vann ju program 1 och har därmed tändspannen till din fördel. Jajamän, de har jag vunnit. Till dagens avsnitt så har jag ju med mig de här tändspannen med elstötar eller vad det är. Så det ska bli så kul att få testa dem. Joel, du vann skidglasögon och vantar till din fördel. Jajamän. De var ivrig. Ja. Och Carl, du vann en sprits med daimos. Till din fördel. Jag tror det är det bästa. Fördelen jag har med mig in i finalen, det är ju den daimmosen som jag vann i förra tävlingen. Och jag tror att det är en riktigt, det är en stor fördel. Filip, det är dags att presentera dagens tävling. Jajamensan, jag ska bara gå och hämta den snabbt. Oh. Sådär, oj. Midsommar, det betyder ju tårta. Alltså, jag är ju en cake master och jag tror att, nej men jag tror verkligen att det här är någonting jag kan göra riktigt, riktigt bra alltså. Men för att utmana er lite så extra mycket ni vet, så kommer ni få utgå från två olika tårtor. En noblesse-tårta och en pavlova-tårta. Men vi ska bara göra en. Jajamensan. Jag tänker ju direkt att jag ska göra den stora tårtan. För det är där jag tänker att jag kan få bäst poäng kanske. Och huvudingrediensen idag är noblesse. Spännande. Ja, ah, nice. Det här är en riktig klassiker i Mästarna. Så jag vet exakt hur man gör en sån här. Jag hamnar ju här på grund av min tårta. Är det sant? Mm. Ja. Ja, du har också gjort den här, eller hur? Mm. Jag vann med den. Jag förlorar med den. Är ni redo? Ja! Då kör vi! Ni har nu 40 minuter från och med nu. Jag tänkte ju direkt, noblessen, lite salta mandlar. Det kan funka bra ihop. Lärare, jag tänker så det knakar. Jag hade bestämt mig för att köra på Japp. Så att det var raka vägen till appen. Alltså de här, de är så användbara. Nej, det är bra så. Huvudingrediensen. Oj, jag måste ha. Okej, nu ska vi se. Daim-tårta kanske. Jag tänker att jag ska försöka göra en tårta som är... har en höjd men också har ett ordentligt lager mellan varje liksom, kakbit. Jag har en plan, den är färdig. Jag brukar aldrig ha en plan, nu har jag en plan. Men, jag behöver mer skålar. Nej, inte idag igen. Jag ska ta hela grädden den här gången så att jag inte gör samma misstag som förra gången. Vi kör jordgubbsskikt, bananskikt. Ska vi göra så? Jag vet inte. Kan man mixa grädde? Men det känns väl så. Det är värt att testa, det är bara final.
möjligt funka. Det är klart det funkar. Det gör det. Jag tänkte börja smälta lite choklad här också. Alltså, det får vara klart. Okej. Okay. På med dem. Bam. Nu verkar vispen vara klar. Jag tänker att jag måste vara så mycket mer sansad i det här avsnittet. För förra avsnittet, jag var en röra. Och jag har inte råd att vara en röra just nu. Mitt i allt när man står där och man hör att Joel står och vispar grädde så ser jag bara hur det ryker från en kastrull. Från Joels kastrull. Jag tänker, det här är riktigt bra. Och sen spårar du fullständigt och då tänker jag, det här är för bra för att vara sant. Jag säger ingenting. Jag vill bara stå och njuta lite. Och sen blir det ju kaos alltså. Nej, det börjar lukta lite bränt här. Jag vet inte varför. Då känner jag måste säga någonting. Joel, det luktar lite bränt. Jag vet inte. Oh my! Nej! Var det vit choklad? Jag förstod ingenting. Men helt plötsligt så var det liksom dimma i hela köket. Vad synd. Ja, jättesynd ju. Nej! Ja, verkligen synd. Alltså, varför tänkte jag inte bara på att göra ett vattenbad? Jag skulle ha gjort ett vattenbad. Ett vattenbad. Jag har ju gjort varenda avsnitt, men inte nu. Det var inte bra. Det kan jag säga, spontant. Jag har flyt. Okej, hörni. Då har det gått 10 minuter. Va? Va? Tjena, Joel. Hur går det här då? Det har ju gått som det gick. Jag trodde att jag skulle tjäna lite tid genom att sätta chokladen rakt på plattan. Ja, det här ja. Ja, exakt. Det här katastrof. Ja, det är det. Men det är ju någonting med vattenbad som gör att choklad kan ju inte brännas på samma sätt. Nej. Kan du förklara varför? Ja, men det är för att temperaturen kommer inte upp tillräckligt högt för att det ska kunna brännas. Just det, för att man kan inte komma högre än 100 grader. Nej, plus att jag antar att värmen kommer från alla exakt, olika håll. Ja. Precis. Wow, så du kan ju redan detta. Ja, men det känns som simpel fysik liksom. Jag ligger så bra till, vill jag tro. Jag har ju legat i förtiden liksom alla gånger, alla avsnitt. Jag vet vem jag ska elchocka. Jag vet. Jag undrar bara när jag ska ta fram det. Ja, men hallå Isan. Hej Filip. Hur går det här då? Men jag skulle säga att det går bra, men jag vill inte heller bli liksom lite kaxig för att jag trodde det gick bra förra gången också. Är det här bara, du har inte smaksatt det med någonting eller? Det är grädde liksom. Eller right. Ska man smaksätta det? All right. Men tack så mycket, Jennifer. Hur går det här då? Jo, men det går bra. Du, jag såg dig hålla på med den här lilla vispen här bakom innan. Ja. Du, får jag visa en snabb lite tips här va? Ja. Sen kan du bara sätta den inte så här snyggt. Och sen så höjer du upp den här vispen sen i. Så hade du sluppit. Och spara lite tid här tänkte jag. Inte snabbt, ja, just det. Jennifer. Ja. Vi skulle ju ha ett golvmöte. Joel och jag, vi hade snackat lite innan att vi skulle ha ett golvmöte. Där vi skulle liksom båda ge våra nackdelar till Kalle. Vad är det här nu? Det är ju så att Karl vann ju förra. Jag vet. Ja. Men jag tror att du är ett större hot så att jag kommer ge det här till dig. Yeah! Nej! Varsågod! Förrädare! På dem bara! Ja, du ska precis börja göra det där. Perfekt! På dem bara! Men Joel, jag trodde bra, Joel. På vänner. Jag trodde på riktigt. Jennifer! Ja. Det finns inga vänner i den här tävlingen! Alla är mot alla! Men vet jag det! 10 minuter! Från och med nu! Jag kommer inte se någonting. Nej, det är det som är meningen. På med vantarna också. Så... På med vantarna. Ja, men kan du... Alltså, är det bra, Joel? Du ser mig som ett hot och jag bockar och tackar. Bockar och nigar, va? Banan funkar ju väldigt bra med choklad. Jag tänkte nästa lager ska få vara chokladblandad grädde. Jag har sett att det är så många som, när de gör tårtor, då gör de på det här viset. Det blir väldigt mycket choklad där. Men det är viktigt. Det får inte bli för lite. Nej, det är ju mästarna liksom. Jennifer, ja. Hur går det? Jag ser ingenting. Och... jag ser ingenting och jag känner mig så kladdig. Och det här, och 10 minuter, det är för länge. Ja. Har du hittat... Jennifer, du missade den här också. Du måste ju ha den. Ja. Så, snyggt. Ja. Nu är det ultimat. Jättebra. Nej, men! Det är väldigt hetsig stämning i det här köket. Joel? Ja! Oh, herregud. Hur går det för dig här? Ja, det går som det går. Jag har bränt ner halva köket. Du har lite grädde i ansiktet där. Okej. Okej, hörni, då är det 20 minuter kvar. Hoppas ni håller på att montera ihop tårtan. Men hur länge har jag haft dem här liksom? Ja, det är bara 2 minuter kvar på det där, Jennifer. Är det sant? Ja!
Ja, men det är två minuter liksom. Men man kände verkligen att det var final där inne alltså. Det kände man. Alla var fokuserade på sitt. Alltså jag är så varm. Alltså jag kommer börja svettas. Kolla in det här alltså. Jordgubb, banan, choklad. Alltså, Okej, nu är det på med grädden. Åh, ska man ha en sån här eller? Ja hörni, då är det bara 10 minuter kvar. Jennifer, I release you from your burden. Äntligen! Ja, men kom ihåg att jag var den som... Vad blott allt var. Vad ljust det blev. Ja, men precis. Och jag hjälpte ju dig att bli av med det här nu. Liksom. Men ge dig. Jag... Skriv den här till Carl. Ja! Yes, herregud! Hur kom jag undan med det här? Herregud, Jennifer. Efter allt jag har gjort. Carl låg ganska bra till. Han hade kommit lite längre än Joel. Så jag tänkte, absolut, han får mina tensband. Vänta, jag måste dra ner den. Kan du? Aj, du! Du måste dra ner den. Aha, jag kan inte dra ut det. Oh my god. Det var väldigt obehagligt alltså. Speciellt i och med att den placerade den där nere vid handen. Så fingrarna, jag hade ju noll kontroll över fingrarna. Ska jag dekorera med det här? Vad är det som händer? Jag vet inte. Okej, nu börjar jag dekorera med dessa mörka nobless. Får jag inte göra med andra handen? Här går släpa. Hur går det, Carl? Alltså, långfingret och ringfingret har ju ballat ur. Spiderman står ju tårta. Okej, då hörni, nu är det bara 5 minuter kvar. Nu hoppas jag att ni snart har fem minuter. Jag kommer ju ha träningsverk sen. Dags för dig. Du har 1 minut kvar, Kalle. Ja, var snällt. Håll i. Vad ska jag uppe på? Du kanske kan ta din chokladmos. Nej, den sparar jag. När ska du ta den då? Vad händer med dig? Jag kör choklad. Det här går ändå helt okej. Wow. Ingen fara. Det ser läskigare ut än vad det är. På rosen också. Nu är tiden ute. Ja, tack. Nu blir jag stressad. Nej, det blir kaos. Där. Nu ryckte ju ni ifrån mig. Okej, hörni, då är det 2 minuter kvar. Nej, men herregud. Och det kanske är läge för Carl att börja fundera på sin fördel. Ja, fundera så det knakar här borta. What should I do? Det är lite så här, Jennifer. Som man bäddar får man ligga. Eftersom att Jennifer placerade tensen på mig så kände jag att jag måste ge tillbaka. Så hon fick ju ta min daim-mos. Vadå, ska du... Nej. Ja, visst. Nej. Ja, men det räcker! Herre Jesanes. Det blev inte så illa som jag trodde att det skulle bli. Jag la ju en klick uppe på, men det blev ju nästan som en liten topping. Du, jag tänker så här. Det är måsskit. Gå härifrån. Okej hörni, då är det 10 sekunder kvar. Nej, men herregud. 10, 9, 8. Fortfarande bättre än oss. Alltså jag blev faktiskt väldigt nöjd med mitt resultat. Alltså det här är verkligen en sån tårta jag hade velat ha. 3, 2, 1, 0. Släpp allt ni gör. Jag hann ju inte färdigt. Jag blev aldrig utsatt. Det är oerhört spännande. Det har blivit dags för er att lämna så att vi kan provsmaka. Då har det äntligen blivit dags för oss att få provsmaka. Nu är vi vid Joels tårta. Jajamän. Jag tror juryn kommer att tycka, vilken intressant bakelse. Men sen när de tar en bit så kommer de bara, wow, det här var sannoliken gott. Jag vill ha en till bit. Han har ju valt den mörka noblessen att dekorera med. Mm. Jag gillar jordgubbarna. Det är ju väldigt mycket midsommar. Det är ju det. Det är ingen midsommar utan jordgubbar. Faktiskt. Ska vi se. Nej, men titta här. Wow. Joel. Wow. Oj. Wow. Alltså en tydlig chokladbild känner man. Och så tänkte jag att det kanske skulle bli lite platt utan marängbotten. Mm. Men det har kompenserat med krispet per diamond på toppen. Exakt, exakt. Jag håller med om det. Och noblessen här var också supergod. Ja, då var vi klara. Då går vi till nästa. Absolut. Jag tror att de beklagar sig över att jag inte hann färdigt. Det tyckte de nog var tråkigt. Då har vi kommit till Carls tårta. Mm. Den kämpade han med. Ja, men gjorde han. Han fick ju sin utmaning ganska sent. Ja. Och jag måste ändå säga att det påverkade resultatet en del. Ska vi säga nu då?
Nej men Karl, jag vill få med jordgubb i min. Mm. Känner du att det utvecklas? Mm. Oj. I min värld så är detta lite för sött. Ja, eftersmaken var väldigt söt. Mm. Men hela upplevelsen var bra. Visst. Jag tyckte det var otroligt gott med jappen nu. Mm. Då tycker jag vi går vidare till nästa. Absolut. Helt ärligt så tror jag att juryn säger att den ser väldigt bra ut. Då var vi framme vid Jennifers tårta och jag måste säga att alltså, det här är midsommar i en tårta om någon. Och sen tycker jag ändå, absolut, det hade varit finare utan den här klicken som Carl tillförde. Men ändå hörni. Wow. Det är frigör i den här. Frigör. Vad heter det? Det här var så gott. Oj. Men den här var fräsch. Ja, det är det som är. Det finns någon typ av syra här som arbetar med den. Och det är liksom antal hallonen och sylten hon hade i. Sådär, då har vi provsmakat alla. Jajamensam. Det här kommer bli riktigt svårt. Alltså, det kommer det verkligen bli. Vi har mycket att fundera på nu. Välkomna in våra tävlande. Är ni nervösa? Ja, men det är man ju. Det borde ni vara, för det är final. Och det är nu vi ska ta reda på vem som är best of the best. Alltså det vi kallar All-Star. Vi har en vinnare och motiveringen lyder. Den här personen lyckades verkligen fånga dagens tema. Det smakade väldigt gott, det såg fint ut på tallriken. Och det var en rent av käftsmäll. Vi kunde inte sluta att äta det här. Jag tror att jag vinner idag, eller jag är nästan säker på att jag vinner idag. Och vinnaren av mästarnas All-Star är... Nu vill jag inte vara så, men jag tror att jag vinner. Jag tror det. Det känns som att jag kommer vinna. Jennifer har gjort en väldigt, väldigt fin tårta. Jag tror att hon har en stor chans att ta hem det här alltså. Joel! Yeah! Yes! Jag vann! Yes! Ja, nej men alltså jag visste det här hela tiden. Yes! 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 Gratulerar Joel! Ja, tack, tack! Ja, tack, wow. Tack så mycket! Tack, tack! Jag måste säga att det här var bland det godaste jag har ätit. Va? Det är sant! Är det sant? Det är sant! Ja, om det nu är så god så måste vi smaka. Ja! Grattis Joel! Och det var allting för mästarna All-Star. Tack så mycket för att ni kollade. Hejdå! Man kan ju inte få nog av den. Ja. Men man fick nog av era tårtor liksom. Min tårta däremot. Man får inte nog.